Ja, nu har vi fått möjlighet att prata om studieförbundets roll i musikvärlden och musiklivet. Och det har varit ett bra samtal. Jag tycker att vi har fått möjlighet att lyfta fram studieförbundens viktiga roll. Där vi jobbar med band, artister, med arrangörer och andra aktörer i musiklivet. Vi får dem att samarbeta, vi samarbetar med dem och vi får saker att hända. Men nu kommer de här nedskärningarna i studieförbunden. Och det kommer att bli tufft. Det kommer att leda till uppsägningar. Det kommer att leda till att vi säger upp lokaler. Vi kanske får lägga ner en sån här centrum för musiken lokalt som musikhus och studios. Och det kommer att göra att vi inte kan verka på det sättet vi vill. Till exempel på landsbygd eller i förort eller det man kallar för utsatta områden eller så. Där vi vill verka och där det är viktigt att engagera unga och få människor att engagera sig i meningsfull fritid och i musik som har varit så viktigt också när det gäller det man kallar för det svenska musikundret och att det finns en sån återväxt på musiken genom studieförbunden. Jag tänker att just att när de finansiella bristerna och tillbakadragningen kommer de som drabbar framförallt de i tätorter och de i utsatta områden. Det är någonting som vi absolut har råd med, speciellt inte i som det ser ut nu i vårt land. Vi lever generellt i en väldigt farlig tid. Vi lever i en tid där ungdomar behöver söka sig till en gemenskap. De behöver få hjälp. De behöver kunna ha en plats dit de kan gå, dit de kan spendera sin fritid. De behöver förses med vuxna förebilder, någon som de kan se upp till. Och någon som de kan känna att men den här personen tror på mig. Den här personen vill ta tid och energi och även pengar att lägga på mig och min framtid. Och att strypa det eller ens minska vår finansiella betalning just nu är något som vi inte har råd med och kan leda till både att ungdomar söker sig till andra kretsar för att få någon typ av gemenskap, vilket leder till att Sverige blir ett mer otryggt land och att även att den psykiska ohälsan ökar bland ungdomar, vilket leder till att våra framtida vuxna, de som kommer ärva vårt land, blir en generation som har varit, de har mått väldigt dåligt, de har inte fått den hjälpen och även inte haft den gemenskapen som de behöver. Jag tror att ungdomar behöver just nu för att bli bättre är just det, att en gemenskap, någon att vända sig till, någonting att spendera, någonstans att spendera sin fritid. De behöver vuxna förebilder, de behöver möjligheten att ge utlopp för känslor, kreativitet. De behöver kunna känna att jag har någon plats att vända mig till. Och så då, på så sätt minskar risken att de söker sig till andra kretsar, till värre kretsar, eller att de ens kommer i kontakt med personer som leder dem in på fel väg. Om man har en vuxen plats som man känner att den här personen tror på mig, då tror jag absolut att det kommer få vuxen, både barn och även hjälpa vuxna att hjälpa barn att må bättre. En utmaning vi har och som nu kommer då till följd av neddragningar men också är en del av samhällsutvecklingen och vårt uppdrag. Det är då att fånga de här nya målgrupperna, den nya musiken. Jag tror att samarbete med nya aktörer, andra aktörer, hitta annan finansiering kommer att vara jättecentralt. Och bland annat det då som Tim Bergling jobbar med. Och andra aktörer också som vi har kontakt med. Jag tänker att offentliga institutioner också kan komma in som bidragsgivare på olika sätt. Kommersiella aktörer. Och det har vi också pratat om på det här i den här panelen idag. Och det känns självklart. Det känns som att vi kan hitta vägar fram. Jag tror att för att nå en större målgrupp så tror jag att ni behöver utöka er närvaro, speciellt inom sociala medier, därför att det är där flest ungdomar just nu. Och även vuxna, det är där flest vuxna ungdomar rör sig. Det är lättast att på så sätt marknadsföra och på så sätt locka in en större grupp och att på så sätt få ungdomar att veta om att ni existerar, att det finns där, att det är en möjlighet och en plats som de kan sökas till. Jag vet till exempel själv att jag har varit med i massa olika ungdomsgrupper och musikaluppsättningar och det grundar sig i att mina föräldrar har väldigt bra koll på vart i min stad där jag bor, vart det finns, hur jag ska kunna bli medlem, vad som krävs och vad som inte krävs. Och det i sin tur, och det har inte alla människor, alla barn har inte föräldrar som är lika insatta. De har inte samma möjlighet och de måste få veta liksom vart det finns någonstans dit jag kan gå. Tröskeln att komma dit är inte särskilt hög. Det enda jag behöver göra är att dyka upp, jag behöver komma dit. Och att sprida den medvetenheten är genom sociala medier, genom att sätta upp reklam, genom att vara, att synas på folket, att gå ut, kanske öka närvaro i skolan, kanske ta
en dag eller en lektion komma in och presentera er själva och säga, men det här finns, och ge exempel och så visa upp hur vi barnen, vi reagerar mest till det vi kan se. En tanke, någonting som man inte kan ta på eller se på sig, är väldigt svårt att vilja gå eller att längta efter att komma till. Men om man verkligen ser konkret att det här finns, jag behöver inte bidra, jag behöver inte göra någonting, men där kan jag gå och där kan jag förverkliga mig själv.